Men tjena alla gubbstar! Det är Sweden Gaming här och jag tänkte att köra en liten tecket let's play med trädgömmare, säger vi. Han smyger sig bakom träd hela tiden. Ja. Ja, men i alla fall så, ja. Vi ska köra en liten tecket co-op. Och här hittar vi, kolla, jag kan åka jättelångt ner. Så griskött. Hej, det är typ en pool av olja här. Åh, får se. Åh, är den så, oj. Ja, vi bygger här nära då. Ja, det gör vi. För det är ju närmast spawn också. Jag håller på att drunkna i oljan. Men då hugger jag lite trä. Ja, jag kan döda en ko. För vi köper hard. Oj. Så fick jag bara en köttklimpa av honom. Och just det, så här. Dark matter. Ska du ha dark matter? Oj. Vet du hur man ställer in sådär så när man trycker på något item så att man bara får upp in instruktionen av det? Som man säger om man gör det? Ja. Ja. När du trycker på det. Har du på recipe mode? Eller på options, om du trycker E, ser du på options? Du ser att det står typ längst upp till höger, ser du typ recipe mode, cheat mode eller typ utility mode. Va? Ja, där! With time search enabled. Eller? Block slash ID item settings. Ja, ser du där? Längst upp står typ recipe mode, eller cheat mode, eller utility mode. Om något jag har gått in ska på den? Ja, vänta. tryck på options. Har du, ser du att det är en AI global options, typ recipe mode, eller såhär. Och så står det nej global options. Ja. Ser du att det är höger ner, ser du att det står typ cheat mode eller nåt? Men ska jag gå in på block item ID? Alltså kan inte du också gå in där och kolla? Men, vänta, ja, vad vill du, jag kan säga till dig sen, men hur, vänta, men om du så här stoppar oss eller inspelningen och så visar dig på så här, dela på Skype. Okej, men vi är strax tillbaka efter den här inspelningen, eller vi är strax tillbaka så att vänta lite och du får inte göra någonting. Okej, vi är strax tillbaka. Och nu är vi tillbaka efter den där lilla pausen. What the now? Du ser konstigt ut inuti. Ej, jag fick en sån här. Det är rubberwood. Vilka är de värda? Det är tre. Nej. De är värda. Men alltså, man får tre träplankor av en sån här. Ja. Vad är det som är så speciellt med dem då? Ja, man kan, om man smälter det så får man rubber. Men det är ju med såna här. Ja, men vi börjar bygga hus, eller? Visst. Jag kan bygga en crafting table. Ja, gör det. Sådär. Men jag kan inte bygga här, kan ni ge mig upp? Ja, vänta, jag ska bara bygga en pickaxe. Sådär. Upp. Vet du? Avix. Hugo. 1337. Är du uppe? Vänta. Jag testar bara. Alltså, jag testar att gå in på gamen. Nej, jag är inte uppe. Sådär. Nu!
Nu står det Jörna uppe. Men vi måste bygga ett hus. Snabbt. Du får börja. Jag minar lite sten. Jag ska bara kolla så jag spelar in ljudet. För säkerhets skull. Det har jag gjort en gång så här. Och gjort det jättelänge. Och så typ jag spelar in jättelänge. Och så här har jag inte gjort min ljud. Det är det som man kan fejla med ibland. Som suger. Att man glömmer sätta på så att man spelar in med ljud. Ja. Har du trä? Nej. Oh, det är lite läskigt att vara ute på natten. Zombie. Aha. Oh! Du bara, du hugger ett massa höll, typ några woods, så kan jag bygga en stone tools till oss. Så alla stone tools. Wow. Ja, men jag måste... Om det är med wood. Men jag måste bygga klart. Men jag har dirt. Vi bara gör det för tillfället. Nej, men skitsam. Ge mig allt trä som du har kvar då. Vänta, eller jag ska bygga ett tak. Ja, men... Konstigt ord du var väl. Okej, tack. Nu kan vi inte bygga någon dörr. Men skitsamma. Hej du, vi borde elda så här logis. Ja, vänta. Jag går ut och hämtar. Åh, creeper. Locka inte honom till, till huset. Nej. Han blir dum. Vad är kvar? What? Den byggde något konstigt som inte jag ville ha. Nej, vart tog minen vägen? Här ute. Behöver en sten. Sådär. Byggde allting förutom det vi behöver mest. Det är svärd. Okej, du, nu är stentools. Kom. Jag tar den här. Tar den där. Nej, fick upp en pickaxe. Eller vänta, hur många pickaxes har du? Två. Ja, ge mig en. Sådär. Va? Men jag har fortfarande bara... Jag har ingen pickaxe. Va? Hallå, ta pinna. Men jag har inget trä. Eller... Jo, nu, jag hade en pickaxe. Alltså, men kan du göra en furnace? Jag har inte sten till det. Men då går jag ut och hämtar lite sten. Och du, det är creeper som badar i våran olja. De ska dö. Fast vi kommer bygga huset större och sånt. Ja, jag tror hon fattar. Vi måste bygga en computer. Kom. Stå. What? Finns ingen computer? Screen. Nej, jag är inte bra på stå. Jag vet inte vad saker heter i täcket. Det vi måste göra i alla fall, det är en... Vad heter det? Energy Convenser heter de väl? Nej, condenser. Energy condenser, japp. En sån måste vi bygga. Atchimol chest. Okej, atchimol. Cool, vända. Okej, men du, vi behöver kol. Men jag håller på att hämta trä, så kommer vi trä kol. Ja, okej. Okay. Jag kan också hugga något lite trä. Jaha, det var en hoe. Har du en hoe? Mm. Ja, det var, ge mig den. Det var den jag råkade bygga istället.
istället för ett svärd, tror jag då. Eller, ja, jag behöver inte riktigt en man. Hej, där borta är en enderman och en gris. Coolt. Då ska party, säger vi. Okej, men du är ganska mycket trä nu. Så fick jag inget kött av den där grisen. Jag har 24 plankor, en stack och 24 plankor. Mm. Jag har 4 facklor. Ja just det, nu byggde jag om. 4, nice. Är du en furnace? Ja. Gris. Så får jag ingenting. Hon bara, så jag hörde jag bara. Alltså hör du mig? Ja, jag hör dig jättebra. Ja, vad bra. Lät det jättehögt eller? Ja, det är det. Du har en blomma i vårt hus. Jag vet, jag satt där ändå. Energy crystal. Diamond panel. Potions. Alltså när blir det dag? Jag vet väl inte. Snart. Vi ska ta ugnen och grilla. Ej, hur kunde du grilla wood? Du vet inte att man kan göra det. Hur gör man det då? Men kolla, om man sätter wood där och typ fan i trä där och då blir det träkol. Ja men alltså hur kunde du grilla det till logs? Det vet jag. Du lag logs i furnisen. Men det är väl nå. Olja! Vad har man en sån olja till? Det är ju saker här under. Vad har man ens olja till nu? Eller? Wow, creeper. What? Oj, nu åker jag upp. Ah, det är creeper här uppe. Och han sprängdes. Ej, nu gjorde han så vi fick mer olja här nere. Kolla, han gjorde så vi fick mer olja. Ej, akta din zombie. Ta den. Då ser jag kossan. Ej, jag fick ett iron sword av honom. Åh, nice. Kolla. Jag är nog bara för att men jag har ett iron sword. Det är creepern där. Vänta, jag vill döda fler zombies. Du, det kommer creeper efter det. Zombie, I will kill you. My stone sword. Nej, nu fick jag bara ruttet kött av dig. Åh, creeper! Hey, jag är scared. Nu blir det dag. Yay. Inte hur gör man en pump? Varför? Alltså, jag kan inte se alla saker som finns i täcket. Va? Men alltså, typ, ja. Ja, just det, gott det, alltså. Så går det. Vi kan bygga soluppgång. Vi går ända. Jag ska göra en waypoint där. Va? Jag ska göra en waypoint. Ja, vänta, hur gör man det? Du trycker på M. Nej, M och så 2 till höger. M och V. Va? Ja, men du vet, där är punkt. Ja, punkt.
Ja, där, tryck där. Oh, it's a waypoint ad. Vi springer, jag ska springa iväg. Eller jag måste ta inte min mat som jag grillar. Sådär, nu är den. Back. Nej, ja, oh, så. Vet du, du får se på min video vad den heter. Men jag har inte det, en waypoint där. Ja, men alltså jag ser inte den. Och du ser inte min. Nej, jag vet. Och får. Va? Får och kossar. Kör på normal. Jag ska köra på extreme som render distance. Och jävlar, jag får 2-3 fps. Nej, 6 fps är det mest jag får när jag kör på extreme och recordar. Mm. Jag kör nu på extreme, du lagar inget. Gör det inte. Nej. Vad har du för data? Inte vet jag. Någon. Laptop. Acer. Nej, någon Acer. Jag kör på en typ laptop. Acer Aspire. Men jag har ändå liksom typ 30 fps när jag spelar in Minecraft. Jag har typ 220. Alltså, men när jag spelar in. Ja, det har jag också. 30. Nej, 220. Ja. Okej. Okay. Ska jag... Vet du, jag kan göra en säng nu. Ja, jag är jättehungrig. Jag har bara 3,5 mat på. Men jag har 8 kött. Jag har en. Nu kan jag göra 2 sängar. Nej, kan du ta den? Ja, nu. Kan du ge mig en? Du kan få båda. Okej, kan du. Tänk om vi hittar så här, du vet, kossorna, du vet, som har svampar på sig. Ja, såna. Mushroom cows. Ja. Stopp. Vänta, finns emerald i den här? Olja. Emerald. Jag hittade... Det finns ju inte emerald i den här versionen. Jag vet. Men det gör det ändå. Mm. Det är för ditt mod. För det finns ju rubin och sånt också. Det finns koppar. Det finns fåglar som kvittrar typ, fast man, det finns egentligen inga. Vart är du? Jag är vid huset. Jag hittar jättemycket olja. Okej, nu ska jag grilla min biff. Så jag slipper svälta. Sådär, nu är en stik. Finns det något mer jag kan grilla? Det är olja i vattnet. Det tror jag. Nej. Här är olja. Nej. Nu går jag mot huset. Jag är här. Ja, men jag går mot huset. Kan jag TP? Eller ska jag köra utan TP? Det ska. Får man TP eller inte? Nej, det får du inte. Okej. Okay. What? Emerald ore. Har du hittat det? Nej. Vart är du? Jag är basen. Jag ska börja med vårt andra hus nu.
Eller nya hus. Eller. Men jag har huggit massa trä. Visst. Jag vill bygga en emerald pickaxe. Kan du det? Nej, jag vill. Mm. Eller något bättre. Eller ska vi mina just? Ja. Du kan... Jo, vi minar nu. Eller jag kan mina. Nej, jag minar så fixar du trä. Okej. Trä. Trä. Jag vill ha trä. Säg trä. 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 Du, kan du trycka ja. Så på dina kinder så här, så här typ. Och så säger jag räv. Räv. Hör du vad det låter som? Ja. Säg kex. Säg kex jättemånga gånger, säger rad. Säg snabbt. Kex, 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 kex. Ja, men jag fattar. Det är bara känsliga ditt vardags. Jag fattar vad det blir. Det här. Oh. Nu vill jag ta bort det där meddelandet. Det går inte. Nej, då gör jag så här. Mitt inspelningen också. Men då kan jag inte joina, för det är bara två stycken. Ej, kolla, det står att story. Det är för dig med att det är local host. Det vet jag. Nej, men för mig så står det för jag joinar via IP local host. One more points loaded for local host 25570. Okej, nu har jag massa trä. Jag har massa kol. Jag har vad heter det, 14 kol. Du har ännu mer kol. Det är alldeles slut. Sådär, nu tar du slut och jag fick 21 kol. Det var ändå rätt mycket. Mm. Just det, de ser ingenting här. Vad? För YouTube gör ju alltid filmen mörkare än vad den egentligen är. Mm, ja, just det. Ja. Så lite mörkare än vad den egentligen är. Och så gravel. Det är sämst. Varför går gravel så segt att hugga? Jaha, det var en stone hoe. Då var det inte så konstigt. Vi har inga spadar så. Men vi har stone hoes. Det är bara för att det ser ut som det är spad i detta texture packet. Jag vet. Har du visat det spax? På vilket layer hittar man emerald i täckit? Jag vet inte. Jag har inte hittat någon grotta än. Åh, kol! Jag har inte hittat någon grotta än och jag är på layer 27. Eller 26. Oj, vänta. Så. Fast nu kommer min picko i sönder. Va? Då har jag sten. Tror att jag hade trä med mig så jag kan bygga en crafting table. Högt ska huset vara. Jag vet inte. Högt. Tror jag. Jag vet inte. Jag vet inte.
bygger jag 2 stone pickaxes och en spade. Sådär, nu fick jag en spade. Okej, okay, kan jag komma till huset? Det börjar bli natt. Börjar det bli natt? Mm. Men jag håller på att mina just nu. Hur ska vi då? Ja just det, sova, menar du det? Ja, alltså i Minecraft. Mm, okej, okay, jag kommer upp. Det kommer ta ett litet tag. Här. Skynda, jag är mörkrädd. Vad sa du? Va? Vad sa du? Alltså skynda, jag är mörkrädd. Okej, okay, jag är strax uppe. Det är typ 36 block upp. Nej, nu gick min gång i söndag. Så nu kommer inte jag upp. Oj. Ah, det är zombie! Min gång! Kanske man förde. Vi ska ta ut facklåren då. Här är ett stort rum. Mamma mia. Where you going again? Mamma. How can I resist you? Snälla, kan du sova? Kan du komma? Jag är på väg upp. Slimex. Så där, nu är jag nästan uppe. Ah, där är du! Kom upp då. Ja, ah, det här var sten. Nej, det var en cobblestone. Kom då. Sådär. Kom. Stäng dörren efter dig! Varför ska jag göra det? Jag vet inte. Jaha, du menar på det viset. Åh, oh, bra att du grillar stek till mig. Nej. Åh. Oh. Aj. Jag har faktiskt ett iron sword. Inte jag. Nej, men nu är jag det. Nej! Hej, vad har du börjat bygga här? Hus. Okej, okay, nice. Jag har lite trä. Vänta, men du ska... Jag bygger. Nej, nu har du fel trä. Nej, men det blir snyggt då. Ja. Så vi bygger det så randigt. Okej. Okay. Så jag kommer att ta trä till allt det här. Jo, då är det. What? Jag fick tillbaka min trä. Som jag precis använde. Mm-hmm. Kul. Men jag tycker egentligen man borde bygga något lite mer äkta hus. Så det är typ en staketstolpe rakt upp i huset som håller uppe taket. Okej, okay, men du ser ju, det här är knutarna. Va? Vet inte vad knutar är. Nej. Det här är knutar. Jaha. Jag kallar det för pelare. Det är för att du kommer från Norge. Nej, jag ska. Där är nästan dig. Ja, men, för mig har jag menat dig.
inte för mig. För mig så har du en mindre än en sämre mottagning för mig. Men om du lyfter och joinar, ja, gör det, så kommer jag få mycket bättre internet för det. Och du kommer få jättemycket. 30 in the bows. För nu har du ingenting för mig. Alltså du har bara en plupp. Nu har jag fullt och du också fullt. Mm. För mig så är det bara en plupp. En pytteliten. Pumpa olja. Pumpa hela dagen. Riks FM. Nej, nu gör jag reklam för det. Sponsor. Oj, jag dör. Jag ska bygga. Oj. Jag bygger två lag så här. Okej. Okay. Har du vanliga logs på dig? Nej. Jo, okay. En har jag. Och den finns säkert av mig. Nej. Här har du. Nej, nu satt jag fel också. Och jag har ett nytt skin för er som inte har sett det. Det är coolt. Så sådär. Så här bakom så ser det ut så här. Sådär. Mitt skin är coolt. Va? Mitt skin är coolt. Men det har jag gjort själv. Jag har gjort också gjort det själv. Nej. Jo. Ej, man ser inte ditt face när du snikar. Eller jag gjorde inte det. Ser du mig? Ja. Wow! Ej. Vänta, och så gör jag nya. Du vet att vi är typ 50 block från det andra huset där. Mm. Och så tar vi punkt. Warpoints add Nej, det är mössa. Kolla, jag ser ut som att jag är ond. Kolla på min gubbe. Aj! Nej, nu blev det en lösa. Nu blev det en fel färg. Kan man inte ändra på färgen? Nej. Den får bli som... Ska vi ha så här cobblestone som... här? I kanter då? Nej, vad ska? Jag visste inte att du hade så lite HP. Du är inte min vän längre. Vad ska? Då har vi PvP-fighter. jag ska bara bygga någonting. Jag har ingenting. Jag kan bygga någonting av gravel. Nej. Ja, du får kolla på videon vad jag byggde av gravel. Du kommer nog inte fatta, men... Det var det. Okej, jag måste dice. Nej. Vad är det för yes. Dice? Va? Vad är det för dice? Den gjorde jag. Vad kan man göra av dem då? Alltså den här blåa, vad kan man göra av den? Nu har jag orange. Hur gör du såna? Kolla, orange. Jag kan scrolla i min sån här too many items. Ja, det kan jag också. Coolt. Men så har vi bromshjälm. That was making beautiful.
Vi bygger sådana här konveldust. För den ska vi bygga bromsarmor. Vad är det för broms? Har du sten på dig? Va? Har du sten på dig? Nej. Jo. Rubber. Har du inte? Rubber in the rubber. Rubber. Har du inte rubber? That's what make you rubber fool. Beautiful. I'm beautiful. So beautiful. Ego. Va? Ego. Men varför är jag det? Du kan ju själv vara det. Ego. Ego. Jag bygger en sån här röd ring. För det är jag som kan. Röd ring? Det är en sån här röd ring. En skifflors rending, eller? För det kan man flyga med, tror jag det var. Jo, jag vet. Jag vet. Ja, jag vet. Jag kan flyga med den. Dark matter pickaxe. Och jävlar vad det är dark matter pickaxe här. Så är det då. Nej, det var inte lika rätt. Och jag är ett ascoolt crafting dark table. Dark matter, så är det som diamond är, vet du det? Stick. Jaha, en sån där! Åh, de är asgrymma. Fast vi har fortfarande inte gjort någon chest ännu. Ja, jag vet. Jag vet det. Kolla. Nej, men ge mig dem. Kolla, det var så... Kolla, det var så här jag byggde. Fattar du vad det blir? Nu lägger jag in dem här. Vad du vill äta. Aj. Men jag behövde komma upp på taket. Du såg vägen. Nej, jag ser inte ditt face. Jag gör det inte. Nej. Vad ska jag bygga? Jag är slender. Slender. Ah, slenderanka. Okej, vad ska jag slender. Vad ska jag bygga nu? Hur långa avsnitt kör du? Oj. Jag vet inte. Red vi avslutar det här. Varför det? Gör det. Eller jag kommer tillbaka strax i alla fall. Jag livar, jag kommer strax tillbaka. Ja, då avslutar vi här då. Säg hej då. Hej då. Hej då.